Hej och välkomna till en vintervlogg. Jag tänkte vlogga lite idag. Det är en lördag. Det är ganska fint väder. Det är jävligt kallt dock, men det är vindstilla och sol och så. Och den här videon är också i samarbete med Grintorpets koppel, som jag ska prata mer om sen. Men det är min kära kompis Lova som har den tillverkningen. Det jag ska göra idag är att jag tänkte att jag skulle hoppa med ett gäng och mocka lite i stallet. Det komiska i det här är att jag kom på att jag har inte visat vårt nya kaninstall på YouTube. Men jag antar att de flesta som följer mig på YouTube är folk som följer mig på Instagram också. I och med att jag har typ dubbelt så mycket följare på Instagram så borde det vara ganska logiskt. Men gör ni det inte så följ mig på Instagram. Jag heter tullas_kaniner. Länk finns i beskrivningen. Nu ska vi, alltså jag har inte ätit frukost än och jag ser som en eskimo, men jag skiter i det för det är kallt. Men jag ska mata kaninerna och det är ju minusgrader och Ida hade kvällsfodringen igår. Och jag ser inte att våra vattenautomater står i värmerummet, så att antagligen har hon inte tagit in någonting som har varit fryst. Vilket gör att jag kommer inte kunna ge mina kaniner vatten för någon timme tills det har tinat. För att alltså gå in och skölja liksom typ 20 stycken skålar, då väntar jag hellre en timme. Och jag tror inte att de dör för det, men alltså... jag blir så irriterad på småsyskon ibland, alltså man kan inte göra någonting ordentligt. Och sopa har hon inte heller gjort, nej. Alltså, ja, nu ska jag ringa till henne så hon ställa. Nu ska ni få se här. Ja, det här är då stallet. Det är 9 burar, eller ja, 10. Ida fodrade här igår, jag brukar sopa hålla väldigt snyggt. Nu ska jag visa hur det ser ut när Ida var här, för nu får hon skylla sig själv. För att nu har jag sagt åt henne så många gånger hur hon ska göra och det sköts inte. Så nu får det visas offentligt också. Här, det är inte sopat, det är typ snö och grejer och allt. Mattunnan står öppen, vilket gör att det är fritt fram för en mus att komma fram. Vattenautomaten hon har tagit ut för att tina, de har ställt här så de är ju fortfarande frusna. Så att hon böt ju, vi har ju bytt i omgångar. Och här ligger hennes selar och koppel. Kolla, helt förstört blir det. Och de här, det ska liksom lindas. Som jag har på mina på krokarna. Att de liksom sitter så här. Så nu ska jag ringa tid och be henne fixa det här. För det här tänker jag inte reda upp. Den här skiten faktiskt. Så nu har jag pratat med Ida så hon ska fixa det här. Men det jag ska ta med mig i alla fall nu. Det är de här 4 vattenautomaterna. För att de måste tinas nu. Så nu kommer Ida ut också och ska börja fixa allas vatten och tina upp det. För det får hon göra. För att hade hon inte slarvat igår så hade det faktiskt gått väldigt lätt att bara fylla på vatten idag. Men som att hon lät allt stå ute och frysa så får hon ta och ska snöra ordning det. Sen så ska hon även få mocka Ronja och humlan. För att alltså det är lite så. Det är, jag tror inte folk förstår hur svårt det är att hålla igång 22 kaniner så här. Och när vi har liksom ganska tydligt hur vi gör och hon slarvar för att hon är lat, då blir allting, då blir det liksom en konsekvens. Så då får hon åka hos fisarna. Mm. Det hade jag dock inte tyckt var någon jobbig konsekvens, för det är inte så svårt i de här burarna, de är fyrkantiga. Men jag ska visa er en sak. Det är ju lilla Tesla, eller lilla, hon är ganska stor. Och hon är förhoppningsvis dräktig. Hon har nog gått runt 17 dagar kanske. Med en hand som heter Titan. Och mer om den kullen finns på min hemsida som är länkad i beskrivningen. Tyst chili. Ja, han vill ut och hoppa. Vi hoppar ju bara kaninerna på helgerna nu när det är så mörkt, för att jag kommer hem för sent. Ida ute med sina ibland, men ja, så därför har de lite energi. Ja, men jag tycker väldigt mycket om det här stallet. Nu håller vi ju på större ordning här, för att Ida förstörde ju typ allting. Men så har de fått sina 2 liksom, alltså finaste rosetter, alltså de mest betydelsefulla. Det här är liksom Pepsis uppklassning från lätt till medelsvår, så det där var någon lättpinne. Och det här är Chilis elitrosett som han fick i rakbana på Pride. Och den här är när han kom, alltså han är den 3:e bästa hytkaninen i våran klubb. Och ja, Tesla har vi tagit ut några till. Nu ska Ida ge dem mat. Work, bitch. Finns det hungrig. Oj. Du kan inte drälla sig på golvet. Det blir isbana här då. Så nu har jag släppt ut lösdriften för dagen. Och även gett dem deras morgonhö där. Oj, vilket fokus sånt där. Där är deras morgonhö. Och de här fick sitt där.
det är så himla skönt nu när det kommer så mycket snö på ett sätt, fast jag hatar snö. För att den här lösdriften, vi har haft en väldigt varm vinter och höst med mycket regn, så att det har varit väldigt, det blir väldigt geggigt här ute då, man kan inte göra så mycket åt det. Jag spånade ju lite för några år sedan, men jag märkte att då blev det ännu värre efter ett tag, så att jag låter den egentligen vara. Och egentligen så tycker jag att, alltså, vill helst att de ska bajsa så mycket som möjligt, för då torkar det upp. Men jag har liksom inte släppt ut dem så mycket det här hösten, inte som jag har velat, just för att det har varit liksom för blött. Och visst, de kan ju gå ut när det är blött, men då vill jag inte ge dem maten ute, för då kanske de bara sitter på det blöta och får trycksår och sådär. Så det känns lite dumt. Och jag har ju inte heller velat liksom, alltså, då vill jag säga, då vill, om inte maten finns ute och det är blött och eländigt ute, då går de inte ut, även fast jag har öppnat. Så ja, så nu kan de pusa lite i snön. Så här är några fisar. Här är Lotus. Mm. Och där är Vilda. Och sen lilla Turbo där inne, tror jag. Han är, ja, han är lite där. Han står vid öppningen. Oj, vilket glädjeskudd. Vilda så söt. De gillar snö, tror jag. Så den här, alltså det har ju blåst väldigt mycket den här snön, kom, det blev liksom snöstorm. Så att på den här lösdriften har det blivit väldigt djup snö, medan den här har betydligt mindre snö. Och ni kanske undrar vart Zorro är. Och han är inne för att han har sträckt sig. Han gjorde, slog en kullerbytta ut ur öppningen häromdagen, när Alice kom och puttade på honom. Så att han ser ojämn ut, så att han bor inne just nu lite på rehab. Jag vill inte ha honom kvar där. Får vi se hur det blir. Så just nu är det inte så många kaniner här. Det är Doris, Issy, Bella, Alice och Pim. Och Alice kommer flytta på foder. Alltså Alice som sitter där i, där i mitten. Hon kommer flytta på foder om en vecka ungefär. Till min kompis Matilda, som även har hennes syster Sira. För att Alice är faktiskt den enda kanin jag kan påstå att jag inte klickar med. Så att, och vi har försökt i ett och ett halvt år. Så att hon ska prova och så får vi se vad det blir av det. Så då blir det lite färre kaniner där också. Och Tesla ska ju vara med de här egentligen, men hon går ju direkt i förhoppningsvis, så då är hon själv. Mm, så nu ska jag ge dem vatten, för det får de på insidan, för annars fryser det mycket snabbare om det är här ute. Så det ska jag göra nu, och sen så får vi se, jag ska in och äta frukost snart, tror jag. Och sen ska vi bygga upp lite banor och sådär. Vilda var den enda av mina kaniner som hoppade igår när jag kom hem. Jag och Ida hoppade tillsammans, hon tog Doris, jag tog Vilda. Så Vilda är ingen kanin jag prioriterar att hoppa idag. Men vi får se. Jag ska i alla fall hoppa humlan. Det är för jag ska prova Loas koppel till en jättefin sel jag har till humlan. Så vi får, jag ska visa kombos, jag tror det kommer bli jättefint. Men nu ska jag ge dem vatten i alla fall. Ja, de var törstiga. Oj, Turbo är full med snö i ansiktet. Ja, så nu får de båda fått vatten i sina matskålar, för att de har full, alltså deras för detta skålar var frusna, så då det har fastnat massa spån. Så att de här ska jag ta in och tina, så kan man byta ikväll och så kan de få mat i någon sån här plattare grej. För att de här är så bra som vattenskålar, för att de, just för att de är så höga. Så nu har jag då ställt upp en ganska maxad lättbana. Jag har använt bara 6 hinder, för att jag känner att det är onödigt att hoppa så mycket. För att du måste släppa fram de andra hindren, och det orkar jag inte. Och jag känner att 6 sträcker gott och väl när vi bara ska träna, när vi ändå ska tävla nästa helg. Jag kommer börja med Ronja och humlan, och jag kommer nog ta ut de två samtidigt. Jag brukar faktiskt kunna göra så. Det är väl kanske inget optimalt att göra om man inte har stenkoll på sina kaniner, vet vad man gör, men det är ett beslut upp till var och en. Så att jag brukar ta ut 2 samtidigt, och så får de vänta på varandra och köra varannan gång, för att vara lite effektiv. Och vårt senaste tillskott är då det här hindret som heter Ribban. Och den här oändliga frågan som jag fortfarande får är att alla mina hinder är från Libra Arctic, alla som ni ser här. Jävligt dyra, men de är faktiskt skitbra. Så den här kom hem på julafton. Så att de hindren vi har från Libra Arctic, kan jag visa den här längst bort. Jag kan gå lite närmare den. Den här gröna, den kallas för rulltrappan. Den är lite vågig, precis som en rulltrappa. Jag vet inte om den tillverkas längre, det är lite oklart. Jag har inte sett den på hemsidan, så att jag vet inte om de gör den längre. Den här köpte jag i alla fall begagnad. Och jag tror att den går upp till svår. Jag tror inte den går helt till lite, men nu står den på lätt. Nästa hinder är ett klassiskt plank som kallas för schacket. Och den har vi haft, den är blivit sliten. Den har inte blivit så omhändertagen, men den köpte jag, eller fick jag, förra julen. Så den har ni sett några gånger. Och nästa hinder är en V5.
Den går ner till Maxed Elite Box som lutar i framkant som ni ser, som att den går ut på sidorna. Den köpte jag faktiskt själv i somras efter jag hade jobbat. Lila rosa, jättebra in där. Så det, den är faktiskt skitbra. Den funkar för alla klasser. Och sen det här senaste då, ribban, som mina kaniner haft sjukt svårt för. I alla fall mina lättkaniner, de överlätt har klarat den. Men ja, så att nu har vi den. Och sen har vi ett 9-11 heter den. Ja, ganska simpel till hinder. Köpte vi i höstas. Nej, i våras går jag bara. Och så har vi då hjulet som är både mitt och Ida. Så det köpte vi på för också ett år sedan ungefär. Så det är de libra hindren vi har. Okej, så nu har vi ätit mat. Och kaninerna har fått mat, så nu ska vi hoppa. Och då det här kopplet som jag visade. Det här är då samarbete med Grimtorpets koppel. Då som min kompis Lova tillverkar. Och varför jag just, Ida har också sånt här sponsrat. Men nu ska jag visa varför jag valde just de här färgerna. För den här är i lila, blå. Alltså mörkare blå och svart. För just nu har humlan den här selen, den är jättefin. Som jag har fått sponsrat, det finns en äldre video på den. Med det här kopplet som jag har fått av min andra kompis Matilda som har gjort. Men det är ganska kort och den här haken är lite tunn. Så tänkte jag att det här måste nog vara, för den här är så här ombröd med turkos och lila. Det går att finna i sekund. Jag gör det. Så att ja, och sen så har Ida faktiskt en till Doris som hon ska filma, hon vloggar också till sin kanal. Så att de här tänkte jag vi skulle ha ihop. Det matchar mer i verkligheten när man gör på kameran. Ja. Men den ska i alla fall humlan prova. Och så vi ska hoppa humlan och Doris samtidigt, får vi se vem Ida vill hoppa med. Hej. Har ni gett upp er mat? Eller glömde hon ge dig mat? Ja, vad tror du? Ja. Så här borde humlan och Ronja. Mm, girlsen. Had a dream, we were sipping whiskey neat, highest floor of the Bowery, and I was high enough. There along the lines, as I've seen eye to eye, we were staying out all night, and I had enough. No, I don't wanna know where you've been or where you're going, but I know I won't be home, and you'll be on your own. Oh, I'll walk you through the dark side of the morning. Who's gonna rock you when the sun won't let you sleep? Crashing, hit a wall. Right now, I need a miracle. Hurry up now, I need a miracle.
då har ju då hoppat klart. Vi kan se att både humlan och Ronja var jättefina. Vi ska egentligen bara rulla på med hoppningen från Silly Hoppfilmer. Vi kommer höja lite successivt. Nu ska vi ta Kissy och Kira. Men kopplet i alla fall. Alltså det, Lova blir nog en av mina favoriter också. Det är så fint. Och liksom den här makramén som det heter som fästet. Det är liksom jättefint gjort. Och att buskanten heter ju min favorithake. Är det din också, Humlis? Ja. Nej, men hon var verkligen liksom galet. Alltså hon var lite crazy, men humlan är ju lite speciellt att hon gör piruetter och så. Men hon var verkligen fin på slutet. Och vi filmar ju inte alla lopp, men vi filmar lite grann. Och Ronja och Ida var jättefina också. Men ja. Så jag länkar Lovas skuffeltillverkning i beskrivningen. Det här, hon har flera färger väl emellan som man kan designa. Jättebra, och hon är otroligt trevlig också med om man undrar saker och så. Så att nu ska vi ta nästa kanine. Oj, nu blir hon harig. Nu blir hon rädd. Vad ser du, humlan? Vad ser du? Är det farligt? Här är Ida. Vi ska gå och mocka bajs. Hon ska mocka Kira Kissy. Jag tänkte att jag skulle köra, börja med Ronja, humlan och Bosse. Sen tror jag att jag tar Findus eftermiddag. Men jag funderar på, vi ska släppa ut några kaniner i hage. Men jag har lite beslutsångest om vilka, så ska jag fråga Ida vad hon tycker. Antingen så här släpper jag typ ut alla linjerna. Nu kan jag bara släppa ut ett par. Så då måste jag, nej, jag vet inte. Man känns det så taskig. Men vi ska kolla lite vilka som behöver. Så ska vi mocka. Nu har vi känt lite på Tesla som idag är på dag 21. Och Ida, som det är Idas kanin, och hon hanterar henne mycket mer. Och Ida tyckte verkligen att hon var ganska tjock. Och jag tycker också att hon känns väldigt stor runt magen. De är beräknade om lite drygt en och en halv vecka. Så vi hoppas verkligen att, den är dräktig, att hon är dräktig. Parningen gick inte skitbra, det är därför jag har tvivlat lite. Men hon känns väldigt stor, men samtidigt har hon ju fått väldigt mycket extra mat nu för att hon är dräktig. Så jag hoppas att det bara inte är fett utan att det är bebisar. Ja, men det känns liksom, det här kan inte vara fett. Det går ju ner. Men kommer du ihåg när Lotus gick tom på kukullan först? Mm-hmm. Då var ju hon typ smällfet. Men seriöst, jag måste trycka ner fingrarna om jag ska få rum mellan hennes mage och marken. Men, vi ska i alla fall ta ut Tesla i hagen i och med att hon inte kan gå i sele och så nu när hon är dräktig. Och hon sitter ju bara i sin bur annars, så då släpper vi ut henne. Någon timme, det är så kallt idag så att de får inte vara ute så länge. Men en stund kan hon vara ute. Nu är Tesla ute i hagen och busar lite. Det har ju varit lite snökaos här och då är det vindstilla, så då är det skönt att hon kan gå ut. Men att hon inte kan gå i sele nu när hon är dräktig. Och där sitter Murre, våran katt, och satt sig i bilen. Ja, så att hon är... Hon verkar ganska glad. Samtidigt verkar hon lite ättrig för att hon är van vid att gå i grupp. Och nu är hon ju så ensam när hon väntar bebisar. Så vi håller alla tummar och tassar för att det verkligen är smått där inte, inne i magen och inte bara massa fett. Då måste vi jobba bort. Hon bara, fan säger du, tycker jag är tjock. Ja, men nu ska i alla fall du och jag mocka. Du ska ta Tesla och... Nej. Jo, Tesla är din kanin. Tesla, Kissy... Tesla, Kissy, Kira. Jag ska ta... Ronja, humlan, Bosse och försöka hinna med Findus också. Så får jag ta resten imorgon. Mm. Oj! Ja, hon är lite stirrig. Så, nu är det då så att vi ska mocka. Jag och Ida har två burar var idag. Och jag ska börja, för vi hittar bara, vi har liksom en favoritmockspade och det är bara det som finns ledig just nu. Så jag ska mocka Ronja, humlan, och då får de springa lösa här. Och sen ska Ida ut hoppa med Pim. Sen ska Ida in och mocka en bur och då ska jag ut hoppa med någon och sen så gör vi så. Två gånger var. Så att jag ska mocka den här buren och släppa ner dem på golvet. Nu är vi ute med två stora grabbar, Chili och Tiptop, som hoppar lite elit. Ida håller på att sätta upp där. Vi har mockat åt Bosse, Tesla och humlan Ronja. Och Ida har Kissy Kira kvar. Sen ska jag försöka hinna ut med Findus också. Vi filmar inte så mycket för att det är så jävla kallt. Men ni har ju sett i alla fall lättkaninerna gå. Jag har även hoppat Alice och Lotus samtidigt. Jag tog ut båda samtidigt. Så nu ska Ida hoppa med Tiptop. Vi kan ju kanske få en liten film på det. Ida säger att han känns lite störig. Både, alltså de verkar inte, vi har aldrig hoppat liksom rakbana här. Och de verkar inte uppskatta det. För att, och så är det lite, har det blivit lite halkigt också. Så man får ta det väldigt lugnt. Nu kommer Tiptop. Jag har planket sådär så att det ska bli ett titthinder, så att, och de bryr sig inte. Så att vi tränar lite elit. Det är Chilis första efter Kista, där han briljerade. Så att, sen har han liksom bara rullat på. Ja, vi brukar köra, vi ställer upp. När du kom så började jag riva den här. Ja, men
Så att nu håller vi på att träna med dem. Chili är jätteduktig, han är väldigt pigg. Men han sköter sig. Så nu har det då blivit dags för kvällsfodring. Och lösdriften har precis fått sitt kraftfoder. Och de har fått hö inne. Och vattnet har jag liksom hållit på att tinat upp och fixat i ordning. Deras vatten som de fick i morse var det is i, men det gick att ta ut så att de kunde få äta i skål. Däremot den andra lösdriften hade lite för fruset. Så de fick först vatten i skålen jag hade tinat. Och sen så fick de äta kraftfoder ur den där. Så det är där. Och de har också fått en stor hög med hö. Så nu ska jag bara liksom... Ja, vi ska kvällsfodra och göra ordning lite i det jag mockar. Så att de... Ja, så jag ska gå och lägga in den här i vårt förråd som är rumstempererat så att det tinar till imorgon på morgonen. Gör ordning lite sånt. Nu sitter jag och Ida och äter mat, vi ja. Själva. Ida har varit kock och lagat det. Jag får ta mina tabletter. Kosttillskott. Men kaninerna fick i alla fall mat, kvällsfodring. Vi filmade inte det för det blev så jävla kallt och vi vill bara komma in så fort som möjligt. Men de har fått mat och varit jätteglada. Och det är ungefär så här vanlig lördag ser ut. När det inte är tävling. Vi tränar inför kommande tävlingar. Och såklart mockar vi lite successivt. För att de bruna som han mockade idag. Det var ju Kissy Kira. Ronja Humlan. Tip Top. Tesla. Och Bosse. Och imorgon ska vi ta lösdrift B. Eller jag ska göra det. För det var en vecka sedan. Där Lotus och de bor. Och Findus. Och Chili. Så att ja. Tack så jättemycket för att ni kollade på den här vloggen. Ska vi vlogga imorgon också? Nej, nej, men jag har bara vloggat. Kolla min vlogg imorgon. Ja, Ida håller på. Ida har ju kanal. Jag kan lägga den i beskrivningen. Ja, men tack så jättemycket för att ni har kollat. Om ni tyckte det var roligt så hörs vi i nästa video. Hejdå! Ska vi säga hejdå? Fortsättning följer på min kanal. Och säg hejdå. Hejdå!